Lasse Wibe, en timmes träning har ni klarat av. Det ska väl gå att göra mål även på den här gräsmattan? Ja, det ska det. Och gärna vi som ska göra mål. Nej, det är en fin arena som ni ser. Och fin matta också, även om den är lite lång. Men riktigt fina faciliteter även på hotellet i Bratislava. Det är toppklass på det. 5 mål på 3 matcher. Det är det mesta flyter på just nu. Ja, det känns bra såklart. Lite för mycket kanske. Nej, det är klart. Det är kul och det känns bra. Men jag vill ju gärna fortsätta så. Alltså mental. Varför inte försöka göra mål i varje match man spelar? Det är klart det är det man går efter. Sen om de sitter där. Det är bara att knugga lite här efter träning som jag gjorde nu. Med lite avslut och sånt. Men det känns bra. Är det viktigt för självförtroendet att göra mål flera matcher i följd? Bär man med sig det på ett annat sätt? Ja, det blir nog mer naturligt då. Att man inte liksom... Ja, det är inte så man tänker, åh fan, jag gjorde mål liksom för 4 helt galet, utan att man verkligen har den känslan i kroppen. Känns som att även de svåra lägen sätter man, och även om man missar öppet mål, då kommer man göra några mål sen. Vi hoppas på 1 eller 2 imorgon. Hoppas jag verkligen med.